Jag kan ha kommit på ett sätt att knäcka spelet. Jag vet inte, jag håller det för mig själv än så länge, men någonting spännande händer i den här saven just nu. Det blev som jag trodde, att vi snubblade på mållinjen, eller på mållinjen absolut inte, men vi lyckades inte ta någon Europaplats. Vi förlorade lite matcher och spelade oavgjort lite matcher. Som ni ser, jag vet inte riktigt vilken match var vi spelade. Det var väl Brianza, så förlorade vi 3 raka matcher och då var det egentligen över. Vi bestämde oss för att ändra lite och satsa på lite olika formationer. Se om någonting funkade. För att jag tyckte inte att den taktiken som vi hade skaffat oss var tillräckligt bra. Det visade inte tillräckligt mycket positiva tendenser. Och vi lyckades ju ändå vinna 3 matcher. Och matchen mot Napoli gjorde mig så fruktansvärt taggad på fortsättningen på den här serien. Alltså sista säsongen. För vi gick till en 4-3-3 redan matchen innan och dominerade stort. Och sen mötte vi ett starkt, starkt Napoli som ändå var där uppe i toppen och kämpade. De tog ledningen med 1-0, men vi skulle kämpa oss tillbaka och spelade otroligt rolig fotboll. Corbellini, vår unga 17-åring. Första starten, första målet. Och sen Acumero på inlägg från Antiste. Och sen skulle vi även göra 3-1 via mål från Papetti. Ett riktigt snyggt mål. Totalt sett en otroligt fin insats och det gjorde mig väldigt taggad på fortsättningen. Så vi gick in och i nästa säsong och ville verkligen förändra laget och bli av med mycket spelare men också lägga till ett par kvalitetsspelare. Luca Lipani blev ju uppsnappad av Manchester City. Han är tillgänglig att låna in, men de vill ju ha oerhört mycket pengar och det tänker jag inte ge dem. Men sen kan ni även se här de spelarna som vi har sålt och släppt. Vi har sålt för 102 miljoner. Inte så jättemycket, men det handlar mest om att bli av med lite lönebudget helt enkelt. Och den största är att vi säljer Andrea Pinamonti som inte hade någon plats i det här laget längre. Och var den näst bäst betalda spelaren efter Calafiori. Och vi låna ut honom till Empoli. De har en obligatorisk framtida avgift 14 miljoner plus lite inbetalningar så att summan går upp till 42 miljoner. Men huvudsakligen var det att bli av med hans lönebudget, eller hans lön. Dini Potistik också, Stefano Sensi som även han hade en ganska hög lön. Pietro Comuzzo stick för 37 miljoner. Kändes inte riktigt som han utvecklades som jag hoppades, utan kan fortsätta sin karriär i Venezia. Jag har gjort 3 värvningar tror jag. Stämmer bra. Och det är 3 mittfältare och en vänsterytter. Det är Danilo Cataldi som kommer in från Monza som åkte ut. Och här har vi en rutinerad 31-åring som, ja men han håller i 2 säsonger till, en säsong definitivt. Och han har väldigt fina stats. Bra frisparkar, bra beslutsamhet, lagarbete, bra mod, positionsspel. Han kan passa en boll, han kan tackla, han kan markera. Han passar perfekt i en defensiv mittfältsposition tycker jag. Mycket, mycket rutin och jag tror att han kommer vara bra för oss. Sen tog jag hans mittfältskollega från Monza och även han. Och det är Matteo Pezzina som har spelat 16 landskamper för Italiens landslag. Och här har vi en ledare som har bra mod, bra beslutsamhet, bra spel utan boll, kan avsluta, han är snabb. Han kan skjuta och passa men också tackla och hyfsad markering. Han kan slå ett inlägg om det behövs. Han kan göra det mesta och egentligen är det att jag tycker att Fazzini har inte riktigt presterat som jag önskar. Så att jag tar in Matteo Pezzina för att ge honom lite konkurrens på innermittfältet. Och det här är en spelare som jag också tror väldigt mycket på. Sista värvningen tog jag in då vi saknade ju en vänster, eller vi saknade lite rutinerade yttrar med de där tekniska kvaliteterna. Vi har mycket unga yttrar som kan ryta till och göra bra insatser. Men Gianluca Gaetano kommer från Napoli för 100 miljoner. Där han gjorde 3 mål, 5 assist, 6,93 betyg. Har varit lite utlånad men också spelat en hel del. Och jag tror att han kommer kunna vara bra. Han har varit sådär i träningsmatcherna.
Men jag hoppas att han bara behöver lite tid för att anpassa sig till klubben. Det är de värvningarna vi har gjort, men det finns en väldigt stor besvikelse, och det är att Ricardo Calafiori har åkt på en återkommande skada och är borta i 7 månader. Han blev skadad, han är borta 7 månader, men hans skadehistorik kan vi se att i 2018 så fick han både bråskbitar i knät, en skadad knäskål och ett skadat korsband. Och det är tyvärr det som har kommit tillbaka här då, ett skadat korsband, och han är borta i 7 månader. Det är fruktansvärt. Vår bäst betalda spelare, vår bästa spelare, och nu, eller ja, vår bästa spelare skulle jag säga, Josh Doig. Men Ricardo Calafiori kommer vara borta i stort sett hela säsongen, och det var när vi hade spenderat alla våra pengar. Det gjorde att vi får helt enkelt nöja oss med Gabbia och Pakipetti. Det här är taktiken, och det är en ganska klassisk 4-3-3. Det enda som jag tycker sticker ut lite är att vi spelar 2 mittbackar på understöd. Och när vi möter dåliga lag, eller lag vi förväntas vinna, så spelar Cataldi som en defensiv mittfältare på understöd. När vi möter bättre lag, typ Juventus, Napoli och liknande, så spelar han som en halvback. Hjälp till lite i försvaret. Det har funkat ganska bra. Vi får se om jag ändrar lite under säsongen och så, men faktiskt så tror jag att denna taktiken kan vara någonting. Kollar vi på försäsongen samt italienska kuppen, så ett starkt 3-0 resultat mot Leverkusen, lite svagare match mot Juventus i genrepet, men annars ganska stabila insatser. Vi vinner mot Lazio i första matchen och så vidare. Om vi kommer vinna Serie A denna säsongen, det vette skattigen. Men jag är ändå hoppfullt optimistisk. Och jag kommer spela de här 3 matcherna, komma tillbaka, och sen spelar vi halva säsongen och se hur det har gått helt enkelt. Visst finns det saker att vara positiva för. Vi vann mot Juventus premiären med 2-1. Trezoldi och Gaetano gjorde 2 mål första halvlek, och sen kom Juventus in i matchen, men en bra insats. Sen spelar vi jämnt borta mot Milan. Sent kvitteringsmål, men även där liksom, det är en bra insats. Och sen kommer denna matchen där vi tar ledningen mot Frosinone, ett bottenlag i Serie A. Och sen i andra halvlek kapitulerar vi totalt och tappar in 2 bollar och förlorar matchen. Det är så det alltid har varit med Sassuolo, och tyvärr känns det som att det kommer vara så igen. Vilket jag inte hoppas på. Men ja, vad ska man säga om taktiken? Helt plötsligt, ja, Josh Doig spelade bra mot Juventus, han spelade bra mot Milan vill jag säga, ja, 6,8. Och sen helt plötsligt mot Frosinone, då kan han helt plötsligt inte spela fotboll. Okej, han fick 7,5, sorry, det var mot Milan, han inte var så bra fram tills att han var bra. Men oavsett liksom så här, de har Armin Gigovic som defensiv mittfältare. Och jag känner bara, hur kan vi inte slå ett sånt här lag? Och det gör att vi ligger på en 8-plats, som vi har gjort väldigt mycket de senaste säsongerna. Men vi kommer köra igenom till halva säsongen, och så ser vi om vi har någonting speciellt på gång. Okej, efter 15 matcher, jag vill att ni ska skriva i kommentarerna, gissa vilken plats det står där uppe. Nej, Okej, efter 15 matcher säsong 3, kan ni gissa vilken plats vi ligger på i ligan? Kommentera, pausa videon, kommentera. Vilken plats i ligan tror ni att vi kommer? Den som är närmast eller har rätt kommer bli taggad eller fäst längst upp i kommentarsfältet. Kommentera, kom igen. Såklart vi ligger på en 10:e plats, för detta laget kan inte prestera överhuvudtaget över 3 matcher. Vi kan spela hur bra som helst en match, och sen hur jäkla patetiskt i en annan. För jag var helt ärlig, tycker jag vi har haft ganska mycket otur. Efter vår knackiga start så förlorade vi mot Modena på bortaplan. Ingen kan säga att vi förtjänade. Vi missade straff i 78:e, Trezoldi. Ja, då kände jag liksom bara, ja, det, vi kommer förlora den här matchen. 93:e minuten, deras första läge i matchen. Och det är mål.
Så vi förlorar borta mot bottenlaget och nyligen uppflyttade Modena. Vinner sedan 1-0 över Cagliari. En match vi dominerar precis lika mycket som den tidigare matchen. Men här lyckas vi göra ett mål i 82 minuter. Jag trodde att vi skulle förlora den matchen också, om jag ska vara helt ärlig. Sen kan jag bara säga att Atalanta, de förtjänar att vinna. Det var inget snack om saken. Men såklart, Josh Doig blev ju utvisad efter 33 minuter efter 2 gula kort. Då blir det svårt att vinna över Atalanta. Så är det bara. Ja, och sen den här matchen. Vi tar led. Vi får en utvisning i 14 minuten. Pessina, andra matchen i rad, vi får rött kort. Lyckas trots det göra mål i 92 minuten när vi forcerar. Och de lyckas, när målvakten är uppe på hörna, göra ett kvitteringsmål i 96 minuten. Jag satt bara och skrattade. De har Tobias Gulliksen som spelar Djurgården i verkligheten. Och typ en 40-årig Kandreva. Och vi lyckas inte spela bättre, men som sagt, vi hade en utvisning sen efter 14 minuter. Och sen går vi vidare. Vi spelar jättebra på Fiorentina. Udinese då. Jag tycker vi förtjänar att vinna den här matchen. 2,58 i XG, men såklart, de gör ju 3 mål i första halvlek. 2 hörnmål och en straff. Såklart de gör. Och sen 4-1 mot Palermo. Jättestabil seger. Och sen möter vi Salernitana. Och ja... 3 klara målchanser, 0 mål, 1,77 mot deras 0,4. De har 2 skott i matchen, gör 1 mål i 70 minuten. Jag vet inte vad jag ska göra. Och såklart, vi åker till Lazio och bara spelar ut dem totalt. 3-1, inte en snack om saken. Jag spelade Josh Doig på högytan för att han påminner så mycket om en Gareth Bale. Så jag bara, ja men varför kan han inte spela högytan? Och det gjorde han galant. Men sen skulle vi såklart inte lyckas vinna hemma mot Torino, trots att de har 0,13 i XG. Vi har 1 klar målchans, 7 skott, 2 mål. Ingen jättebra match, men jag hade förväntat mig att vi kanske skulle prestera lite nu när vi vann mot Lazio borta. Och sedan står vi för en stark vinst, eller oavgjort mot Inter. Det tråkiga är att vi leder med 2-0. Gaetano Tresoldi gör det jättebra första halvtimmen. De lyckas reducera innan halvtid. Och sen gör de 2 till mål. Valentin Carboni. Jag vill bara kommentera att våra målvakter, det är väldigt sällan de gör räddningar, har jag sett. Det är väldigt sällan de gör räddningar, vem som än står. Och sen lyckas vi kvittera i 86 minuten. Och i sista sekunden av matchen så hade Castrovilli ett sånt läge. Men sköt i stolpen. Vi har haft mycket ramträffar också. Vi har haft mycket ramträffar. Och sen precis innan så... Eftersom Calafiore är skadad och sen blev Gabbia skadad och samtidigt så var ju också Papetti avstängd. Så vi fick spela med Josh Doig och Birindelli som mittbackar. Och det var, ja, det såg inte bra ut. Vi gör ändå ett helt okej försök att få med oss ett resultat i slutet, men det blir inte mycket mer än så, utan vi ligger på en 10:e plats som vi alltid gör. Titeln blir det absolut inte denna säsongen. Jag hoppas fortfarande på att vi ska kunna hitta någonting, men nu börjar det bli ganska långt upp till Europaplatserna. Supportrarna är nöjda med allting förutom var vi ligger. De gillar att vi värvar italienska spelare, vi utvecklar spelare med hjälp av klubbens ungdomsorganisation, vi spelar underhållande fotboll. Men en plats på övre halvan av Serie A är inte riktigt där vi befinner oss. Jag skulle vilja gå lite långt i italienska kuppen nu och försöka hitta lite jämn form helt enkelt. Vi har inga pengar, så det kommer inte bli någonting i januari att vi kommer pusha för att få några värvningar. Det jag tycker är kul, det är ju dels att Josh Doig är en otrolig man. 23 år, spelar bra i skotska landslaget och spelar väldigt bra för oss också. Började säsongen lite svagt, men har börjat komma igång nu. Inte riktigt samma statistik som han hade förra säsongen, men generellt sett när han spelar bra så spelar hela laget bra. Men Cord Bellini har faktiskt fått en hel del speltid och utvecklas väldigt bra därefter. Har 6,78, en assist, 11 matcher, gör sällan bort sig. Och då känner jag, varför inte bara försöka ge honom så mycket speltid som möjligt. Han har dålig koncentration, vilket stör mig. Men annars så, det som gör mig väldigt besviken är att Jacobo Fazzini har väldigt svårt att hitta någon sorts, alltså vara inne i mitt fältare. Det är Castrovilli som brukar spela ganska bra, Bolocha när han får chansen. Men alltså, Fazzini har stat som jag bara älskar. Spel utan boll, speluppfattning, beslut, förutseende, passningar, teknik och även acceleration
också liksom styrka. Jag fattar inte varför han inte presterar bättre. Är det taktiken? Är det bara han som inte har det i sig? För allting talar för att han skulle vara en fantastisk innermittfältare. Så snälla, kan ni ge mig lite tips på hur vi skulle kunna få igång Jacopo Fazzini? Så kommentera, för jag behöver hjälp. Mer än det, så jag tycker Giannis Antista har fått ett nytt kontrakt. Han utvecklas bra, han presterar bra. 3 mål, 2 assist, 7,11. Är vi lite upp och ner. Ibland har han bra matcher, ibland har han dåliga. Lev med det liksom, känner jag lite. Men det är där vi är. Och utvecklingsmässigt så har vi inga riktiga talanger på väg upp. Det är väl Lorenzo Iannuzzi som skulle eventuellt kunna komma in och göra ett jobb som defensiv mittfältare. Men jag är inte helt säker på det. Vi har även svensk-serben Duro Obradovic, men även han, det är långt ifrån att han ska få chansen. Hur är det då med vår unga striker som slog igenom lite förra säsongen, Leonardo Acornero? Har än så länge inte gjort något avtryck denna säsongen. Han spelar lite U18, lite U20, men också får han en hel del speltid i A-laget. Får en inhopp, han utvecklas jättebra, bra acceleration, fart, spel utan boll, bra kyla, bra beslut, avslut, teknik, bollmottagningar. Jag försöker spela honom så mycket som möjligt. Hade vi varit i lite bättre form så hade han fått lite mer speltid. Just nu har det varit väldigt krystat att vi behöver kämpa allt vad vi kan för att få en vinst. Men jag kommer gå tillbaka i slutet av säsongen och så ser vi om vi har lyckats ta oss till Europa helt enkelt. Eller kanske en final i italienska cupen. Jag har gjort ett sånt ryck i ligan i andra delen av säsongen. Och jag kan bara visa det här. Men jag kommer komma till det sen. För att vi har en match mot Roma nu. Vinner vi och resultatet går med oss så är vi klara för Champions League. Bara det, herregud. Ja, formationen ser ni framför er. Det är kaos. Men det är organiserat kaos. Jag hoppas att ni ska få se lite i den här matchen. Som sagt, AC Milan ligger 2 poäng för oss. Och vi har denna matchen mot Roma. Och vi har varit så bra. Vi kommer spela på 2D. Jag gillar 2D och jag kommer stå för det. Och det är så nära på att jag kan ha kommit på ett sätt att knäcka spelet. Jag vet inte. Jag håller det för mig själv än så länge. Men någonting spännande händer i den här saven just nu. För vi är fantastiska. Är det man får en grej? Kanske. Kommer vi förlora den här matchen? Kanske. Men just nu är vi så jäkla på hugget alltså. Vi spelar fantastisk, offensiv, fröjdig fotboll. Och jag hoppas bara att vi kan göra jobbet här. För att vi öser på här. Josh Doig nu på vänsterkanten. De får tillbaka bollen. Vi vill tillbaka den. Pessina till Fazzini. Ut till Vignato. Vignato på högerkanten. Vignato! Det är en fantastisk räddning av Svilar, men vi etsar oss närmare kan man verkligen säga. Vignato nu, in till Calafiore som inte kan få huvudet på den utan Svilar är bra där. Men en totalt dominant insats än så länge. Milan, vi måste hålla koll på hur det går för dem. Ja, där, hemma, bam, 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 bam. Vilka möter Roma? Eller Milan menar jag, de möter Napoli som har vunnit ligan. Så det är ett bra lag, men kommer de vara på hugget? Vi hoppas det. För att vi verkar vara på hugget, men vi måste göra mål så att det räknas. Vignato curla in den 5:e målet för säsongen. Easy peasy lemon squeezy. Och jag säger det, formationen plus en annan sak som jag gör inför varje match som ni kommer vilja vara kvar. För att jag är inte säker på att det är därför. Men jag gör en sak som jag har ändrat. Och vi ser ut som ett helt annat lag. Så jag stannar kvar. Sina nu, Acomero som får chansen i den här extremt viktiga matchen. Vignato hittar in till Corbellini som inte är offside. 2-0 Roma, ni kan gå hem nu. Det är så enkelt. Vilken pass, vilken löpning, och Corbellini utvecklas fantastiskt. Han ser ut att gå från klarhet till klarhet och jag tror han har gjort 6 mål i ligan just nu. Och det är helt fantastiskt. Vi åkte ut i andra omgången i italienska kuppen, men det behöver vi inte prata om. Hur går det för Milan? 0-0 än så länge. Vi går om dem, om det här håller sig. Helt, helt otroligt. Jag kommer inte ändra någonting. Vi ser ju helt fantastiska ut i den här matchen än så länge. Vi trycker bara på, tycker jag. Acomero, Misori, ska vi ha 3-0? Acomero, Misori, vi blir av med den. Ska de kontra? Nej, Calafiore. Ut till Josh Doig. Josh Doig myta. Josh Doig myta. Går förbi. Hittar in till Cataldi. Pessina. Och det är
Helt, helt fantastiskt. En glimrande insats från Sassuolo. Och jag önskar att vi hade börjat så här i början av säsongen. För då hade vi kunnat utmana om titeln denna säsongen. För vi, alltså, vi är så dominanta. Jag har haft lite otur i vissa matcher, men annars har vi varit fantastiska. Men Milan har tagit ledningen. Esposito med 1-0. Kom igen Napoli. Varför kunde det inte varit en liten viktigare match för dem? Vi är så nära Champions League och det hade varit så gigantiskt att knipa den. Och Josh Doig är skadad. Alltså potential fotskada. Med tanke på att vi bara att det här är sista matchen för säsongen, så kan jag leva med det, för att han, alltså, han har varit så bra den här säsongen. Han är alltid så bra. När han spelar bra, då spelar vi bra. Kom igen Napoli, kom igen Napoli, kom igen Napoli. Jag behöver inte ändra någonting här. Jag kommer låta mina ungdomar spela på topp. En highlight. Och Corbellini som är så fint. Accomodero. Vignato ut på högerkanten, Vignato ut på högerkanten. Misori. Cataldi. Blir av med den, vi får tillbaka den. Calafiori, Gabbia. Total dominans just nu. Pessina ut till Vignato. Utmanar, hittar till Misori. Pessina, Pessina, Pessina. In till Fazzini så vitt kan jag mål. Och inte Accomodero. Inte Pessina menar. Hur missar han där? Men det är, alltså det är fröjdig fotboll, kan man minst sagt säga. Fröjdig fotboll. Och det är bara en fråga om när nu den här matchen är klar. Men Misori tappar den där. Ska Roma göra 3-1 från ingenting? Calafiori är där. Riktigt bra brytning. Det är slut på highlights. 1-1! 1-1! Napoli har vi mål! 85 minuter nu just nu. Nej! Milan gör mål i 94 minuter och det är hjärtekross för sassarna. Det är hjärtekross för sassarna. I typ 5 minuter så har vi Champions League och Milan vinner matchen i 94 minuten. Ja, det känns tufft. Men oavsett vilken avslutning och ja, ni kan ju se, jag vet inte riktigt vad 15 matchen var, men ni ser framför er. Vi har bara förlorat 2 matcher på andra halvan av den här säsongen. Ett par oavgjorda mot riktigt bra motstånd. Några vinster mot riktigt bra motstånd. 2-1 mot Atalanta sticker ut, ett lag som vi alltid har haft tufft mot. Lazio 3-1. 5-0 mot Internazionale är den absolut största standout-matchen. Josh Doig 10,0. Tresoldi 10,0. Det var en sån utskåpning där vi ledde med 4-0 i halvtid och sen avslutade Davinson Sanchez målskyttet med ett självmål. Total dominans och så har det sett ut. Det oturliga var matchen mot Napoli där vi kämpar oss tillbaka bra. Det är en jämn match mot ligavinnarna. Hade några lägen som var riktigt bra, vi hade lite spel, men i slutändan hade vi inte vad som krävdes riktigt för att rubba på dem. Även matchen på Bologna grämmer jag mig över. Vi ledde med 1-0, de kvitterar, tar ledningen och sen lyckas hitta en kvittering. Men vi var nära på att faktiskt vinna matchen också i slutändan. Men ni kanske undrar vad det är vi har gjort för skillnad. En sak, det är taktiken som ser ut som hej, kom och hjälp mig. Men it makes sense. Vi har Fazzini som ligger bakom och försöker hitta Corbellini och Cornero, eller vilka Tresoldi brukar spela där, och Antiste egentligen. Men Corbellini har fått lite mer speltid. Vignato drar ut bredden, Pessina hjälper åt, och eftersom att Pessina nu till exempel då, han gillar att dra lite djupled, han har bra pace, bra avslut, så drar han med här så att vi får in ganska mycket spelare i boxen. Cataldi kommer upp kanske här när vi har bollen och bara liksom kontrollerar bollen av ett. Calafiori och Gabbia spelar båda som understödjande. Vilket är att de kommer ändå ligga ganska högt upp, eftersom taktikmässigt så har vi en väldigt hög, mycket hög försvarslinje. Men de är beredda på bollarna bakom backlinjen. Och Calafiori som ändå har 14 och 15 i acceleration och fart gör att han hinner ikapp de flesta anfallarna. Gabbia också inte slö, 14-13 i acceleration och fart. Vi spelar ju Papetti där ibland också. Och sen Josh Doig får bara göra precis vad han vill. Denna kanten är helt hans egna. Han är både defensivt och offensivt. Och sen Misori, ja, han får göra lite vad han vill. Inte jättebetydande för taktiken. Och det har bara klickat. Alltså det har bara klickat. Vi spelar offensivt, vilket jag älskar. Vi bygger spel bakifrån. Vi är disciplinerade. För jag tänker att taktiken i sig är ganska spretig. Och mycket offensiva spelare. Så om vi är lite disciplinerade i det, så blir det en lagom balans
Så jag tänker i alla fall. Och sen är det ju mycket press. Vi vill ha tillbaka bollen, gör det svårt för motståndarna. Och det gör vi verkligen. Men det jag absolut har testat att börja göra, det är, om ni har sett det, så jag har typ aldrig använt det, men typ 2 dagar innan match så kommer det upp typ en sån här motståndar för matchförberedelse inför nästa match. Och då står det 3 alternativ. Det finns, nu finns det ju inte här, men det finns med boll, omställningar och utan boll som man kan fokusera lite extra på innan matchen. Och min assisterande, alla säger jag någonsin har gjort denna serien, rekommenderar alltid att man ska träna på omställningar. Så jag har bara låtit det ticka på. Men sen tänkte jag mot typ Napoli eller vad det var. Det var ganska mycket i slutet, men det var just hur det bara klickade. Nej, det var mot Inter. Så tänkte jag, okej, ska vi fokusera på spelet utan boll? Så att vi är på rätt plats och kan göra det problematiskt för Inter. Och göra det möjligt för oss kontra. Alltså det var någonting som klickade, något ofantligt. Och alltså inte att det liksom kanske vann mer, bara att det kändes som en helt annan taktik, ett helt annat lag, ett helt annat flow. Så jag råkade glömma det i ett par matcher, typ Bologna glömde jag klicka i det, och då blev det 2-2 i en match jag var ganska bra i. Nej, det var faktiskt Napoli-matchen jag glömde, och då såg man direkt att det inte såg lika bra ut. Även Genoa-matchen som vi vinner, vi tar över matchen totalt i slutet, men generellt sett så såg det lite knackigare ut. Jag vet inte alls om det här har någonting med saken att göra, men bra såg det i alla fall ut. Och vi slutar på en 5:e plats. Mitt mål var ju att vinna Serie A på 3 säsonger, vilket jag obviously har misslyckats med. Men här kommer då frågan till er. Vill ni att jag ska göra 1, 2, 3 säsonger till? Jag kör 3 säsongers intervaller. Så ni får valet nu. Vill ni inte att jag börjar med en annan save, annat lag i någon av topp 5-ligorna, typ i Sassuolo-träsket? Eller vill ni att jag ska fortsätta 3 säsonger till? Om jag ska motivera att köra 3 säsonger till är att vi har otroligt mycket potential i det här laget. Acornero, kanske inte så stor talang som jag trodde, men Corbellini tror jag extremt mycket på. 5 mål, 7 assist på 31 matcher. Han är bara 17 år och kommer bara att bli bättre. Jag tror att jag kommer starta honom tillsammans med Tresoldi nästa säsong ifall Tresoldi stannar. Jag tycker Fazzini har helt plötsligt äntligen börjat prestera. Pettina är fin. Doige, Calafiori kom tillbaka från skadan och var väldigt, väldigt fin. Gabbia, Misori, Turati. Alltså det finns så mycket spelare och vi har verkligen någonting bra på gång. Vi har även lite ungdomstalanger som skulle eventuellt kunna dyka upp i ett A-lag. Iannuzzi, hårt arbetande 18-åring som skulle kanske kunna komma in som en Carrilero eventuellt. Men vi har ju också lite Europaspel som kommer förhoppningsvis göra att vi kan ta in lite mer spelare, få in lite mer övergångsbudget. Men tack för att ni har tittat. Glöm nu inte att kommentera. Jag kommer läsa alla kommentarer. Kommentera om ni vill att jag ska fortsätta med den här serien. Och tack för mig.